Tjejer, jag skriver nu i min dagbok att killarna har bjudit ut oss på våra första dejter. Ja, Diana, du borde också skriva att de har tur för att vi faktiskt har tackat ja till deras dejter. Tjejer, jag har målat mina läppar med rosa läppstift. Borde jag också ta på mig rosa ögonskugga? Du borde måla din näsa rosa. Rosa läppar, rosa ögonskugga. Ge dig, jag är så trött på rosa. Barbie Nut, jag tror inte att du ska ta på dig rosa ögonskugga. Jag tycker du är fin som du är. Tjejer, jag är klar nu. Behöver ni mycket mer tid, eller? Barbie Julia, vi är faktiskt tjejer, så vi tar lång tid, så killarna får vänta 2 timmar till. Kom igen tjejer, tror ni verkligen att killarna vill vänta i 10 timmar eller? Det finns andra Barbies också. Gigi, du är fortfarande väldigt liten och du förstår nog inte riktigt hur det funkar att vara en vuxen Barbie. Men Ken, de vill vänta på oss, för det tar lång tid för oss att fixa oss. Ja, och desto senare vi är, desto coolare är vi. Eller hur tjejer? Ja, du har rätt. Jag tror inte att killarna väntar på er längre. Hur länge ska vi vänta på dem? Alltså, jag har stått här 6 timmar. Ja, de gick med på att gå ut med oss, men nu är de sena. Hur ska vi göra? Kom igen grabbar, lugna ner er. Alltså, de är Barbies, de kan vara sena. Va? Dima menar att de kan vara 6 timmar sena. Även om de är Barbies, måste vi stå här. Lugn. Vi kunde nästan inte ens övertala dem att få en dejt med oss, så vi väntar. Jag är trött på det. Vi väntar i 15 minuter till. Om de inte kommer så är det över. Ja, och jag ger mina blommor till en annan Barbie. Alltså, vad säger du? Vi väntar så länge som det behövs. Jag väntar i 15 minuter till, annars drar jag. Jag sa att vi väntar, och då väntar vi. Nu är klockan 4:15. Jag kommer gå vid 4. Tjejen, nu är 7 timmar sena. Nu kan vi gå på våran dejt. Nu kommer killarna förstå hur coola vi är. Vi är 7 timmar sena. Tjejer, jag vill inte gå någonstans i det här varma vädret. Det kan inte jag heller. Det är därför vi ska åka med min rosa bil. Kan jag följa med? Snälla, tjejer. Ja, okej då. Okej, tjejer, nu går vi sakta till bilen. Vi är Barbies och vi stressar aldrig. Det är så varmt. Okej, tjejer, hopp in. Vart är de? Jag oroar mig så mycket. De kanske har hamnat i trubbel. Vadå trubbel? Jag har väntat här i 7 timmar. De gör säkert ingenting. Vad är grejen med Barbies? Jag kommer inte vänta i 7 timmar. Grabbar, de är ju bara tjejer. Dima, vill du vara osams med oss och bli kompis med tjejerna istället, eller? Barbie! Dima, tyst. Vi ska visa dem. Grabbar, vi måste berätta allt. De kan inte behandla oss här. Killar, visst är vi snabba idag, jag vet inte. Vi var så snabba idag, riktigt snabba. Ja, jag hade inte ens tid att ta på mig ögonskugga. Ja, helt rätt, eller hur? Ni satt ju bara och pratade. Gigi, lugna ner dig. Okej killar, vart ska vi någonstans med era motorcyklar? Vet ni vad Barbies, hitta andra Kent. Ja, vi kommer inte vänta här med våra blommor i 20 timmar. Grabbar, varför beter ni så här? Dima, nu måste du välja mellan dem och oss. Ja, välj nu. Barbie, jag är ledsen men jag kommer inte svika mina vänner. Killar, vad är fel på er? Vi är tjejer och vi är alltid sena. Nej, det är inte. Ta era blommor så kommer ni aldrig bli sena. Va? Kent, hur kunde ni? Det var inte vad vi förväntade oss. Jag kan inte tro vad som hade hänt om ni hade varit 2 dagar sena. Hej då tjejer. Killar, vänta. Ni har missförstått. Missförstånd eller inte. Det är ert problem. Då klagar jag till min gudmors fe så kommer hon trolla om mig till gröna grodor. Ja, Diana. Ja, du borde berätta. Gudmor, vi måste göra något. De är förrädare. Ja, gudmor. De kastar blommor i ansiktet på oss och sviker oss. Tant Fe, de tycker så himla högt om sig själva. Ja, de kom 7 timmar sent på en dejt. Vänta, låt oss ta det här från början. Vad hände? Tjejerna tog allt för lång tid på sig. De tog 7 timmar och killarna var trötta på att vänta så de ville inte gå med dem längre.
Gigi, kom igen. Killar, ni borde skämmas. Det där är inte anledning att kasta blommorna i ansiktet. Ser ni grabbar, jag sa ju det. De tjejer kan göra vad de vill. Nej, det kan de inte. Ja, det är vi. Tjejer, oroa er inte. Gör med er. Hurra! Groder, gör dem till groder. Ja, det här är anledningen till att jag ska byta ut er. Nu ska killarna få känna hur det är att vara tjej. Nej, snälla. Vi vill inte vara killar. 1, 2, 3. Ändra kroppar. Vad hände? Ta tillbaka allt. Vem är jag? Diana. Dima, jag kommer aldrig förlåta dig. Ta tillbaka ditt hår. Och jag tror det är jag, Barbie Julie, i mitten. Det är inte kul och inte normalt. Jag vill inte stanna så här. Har du sett eller? Du ser inte ens ut som Barbie Nut. Allt. Okej, jag måste gå nu. Hej! Ta tillbaka allt. Hörrni, när ni blir sams och killarna förstår hur det var en tjej, då kommer jag tillbaka igen. Hej, var tog du vägen? Vad ska vi göra? Vad ska vi göra nu? Nej, vi drar. Vi kommer inte stanna oss ut så här. Ja, vi drar. Hej, det är våran bil. Vad ska ni? Jag vill inte vara det, men jag vill ha mitt blonda perfekta hår. Inte jag heller. Jag vill ha mitt blonda fina hår. Har ni sett Kev? Han ser inte ut som Julia. Han är inte Julia. Killar, jag är trött på att stå här. Kom igen, vi går. Det är för varmt. Gigi, vem är killar här? Jag är till och med nagellack. Jag förstår allt, men hur ska vi ens åka med de här? Vi kan ju inte. De är inte ens rosa. De är inte ens fina. Okej, vi testar. Vi rullar dem. Kom igen, Nat. Tjejer, men vi är fortfarande Barbies. Jag med kort hår. Och jag är Barbie. Du är cool före Barbie. Dima, förlåt. Jag kör. Kom igen, jag puttar. Vänta, vi kommer köra på Gigi. Julia, du är så tung. Vi är här. Vi måste ställa dem så att de inte trillar. Hur? Ta den, putta. Va? Den där grejen. Låt mig göra det. Okej, kör. Julia är så smart. Julie Kev, du är så stark. Va? Vilken Julie Kev? Jag är Julie. Ja, vi klipper av så här mycket. Eller så här mycket. Sluta diskutera och säg bara hur mycket jag ska klippa. Vänta, vi måste bestämma. Om vi klipper dem för mycket så kommer vi inte kunna limma dem sen. Lyssna, blondis. Varför stal ni bilen? Vi kunde typ inte ens dra hit mopparna. Aha, benskakarna. Ah, Diana körde och jag drog. Har ni roligt? Har ni kul? Kev, varför håller du i saxen? Vad ska ni göra? Kev, klipp. Är du säker? Jag skyndar, jag blir nervös. Hej, tillbaka saxen. Ska ni förstöra vårt hår? Ja, ska ni. Först ska vi klippa av det, sen ska vi raka oss. Det är för varmt att ha för långt hår. Hej, klipp inte av mitt hår. Då blir jag skallig när jag får tillbaka det ju. Sorry Diana, men det kan inte vara så här. Jag kan inte ska ut på gatan. Jag tror Barbie kommer vara skallig. Nej, du kommer inte vara skallig. De kommer inte våga röra vårt hår. Killar, vi gör det här lätt. Klipp ingenting. Kalla på tant Fe så hon kan fixa tillbaka oss. Ja, för vi gillar inte att gå runt som Barbies. Vill att våra vänner ska skratta åt oss när vi träffar dem. Lugna ner er allihopa, vi kallar hit Feen. Kanske vi inte ska göra det, vi kan ju stanna så här. Gigi. Vi måste. Feen, snälla kom hit. Fe, kom hit. Hur mår
ni, gillar ni era nya kroppar? Vet du vad, Fen? Vi gillar det inte alls. Jag förväntade inte så här från dig. Ja, Fen, ta oss tillbaks för de kommer klippa vårt hår. Fen, vi kan inte ta det. Då kommer vi ju alltid ha kort hår. Jag är bara så glad för att det inte är jag som är Ken. Fen, lyssna inte på den här konversationen. Vi är tillbaks. Jag ser att ni inte gillar det här, men jag har villkor för att ni ska få byta tillbaks. Vilka då? Okej, ni killar måste sminka er som tjejerna brukar göra. Va? Nej, smink. Och ni kan tjejer, ni måste reparera en motorcykel. Så kommer jag fixa tillbaks er igen. Så tjejer, ska vi reparera en motorcykel? Ja! Nu går vi. Okej, grabbar, hämta sminket. Ska vi sminka oss? Om ni vill byta tillbaka så kommer vi sminka oss. Så tjejer, ska vi reparera motorcykeln? Ja, självklart. Ja, nu gör vi det. Vi gör ögon här. Ja, kom igen. Var har vi foundation? Ja, använd foundation. Nej, inte så där. Så här ser ögonen ut. Vänta, jag är inte klar än. Vi kanske kan använda mascara för ögonfransarna. Ja, vänta. Okej, vänta. Vi har inga ögon. Har ni läppstift? Åh, ja. Sådär. Och nu ögonen. Art, jag litar på dig. Måla. Art, allt beror på hur du målar. Vad ska jag använda? Jag förstår ingenting. Art, det spelar ingen roll. Måla bara. Vi måste klara uppdraget. Okej, har du något? Det är en highlighter. Fortsätt. Skugga här. Kom igen, måla snabbare. Ja, jag ska. Kom igen, Art. Gör mig vacker. Ja. Wow. Vänta lite. Jag är inte klar. Jag har en sån. Ja, vi kanske kan ta lite highlighter på käkarna. Som rouge. Nu är vi klara. Ge mig en high five. Jag är redo. Ni också. Grabbar, vi kommer aldrig få byta så här. Var ni målat? Kev, du tror alltid att det är så lätt att vara tjej. Jag gjorde allt jag kunde. Jag tycker jag ser okej. Vi går till Fen och kollar vad hon tycker. Rulla fram den. Vi rullar. Kolla Fen, vi fixade den. Nu har den läpp. Bär ansikte och fransar. Och käkar. Fen, vi kunde inte göra det. Vi kunde inte sminka för 5 öre. Vi erkänner, det är inte lätt att vara tjejer. Okej, okay. Har ni fixat moppen eller? Ja, Fen. Ja. Ser du inte? Så kan den starta? Nej. Så, allt är klart. Tjejer, tycker ni det är lätt att vara killar? Fen, skojar du eller det är hemskt att vara killar? Ja, hemskt. Och killar, är det lätt att vara tjejer? Fen, ta tillbaka allt bara. Allt är svårt. Vi har spenderat mer än en timme på smink. Ser ni, ni har spenderat mer än en timme på att göra rätt smink. Så tänk hur det är för tjejer, de ska göra allt perfekt. Lyssna Fen, snälla byt oss tillbaka, vi vill inte vara killar. Så, vad väljer ni? Fred? Ja! Okej, okay, så inget mer bråk nu. 1, 2, 3, byt tillbaka.